Så här har vi nya HDS7an på att testa. Testa den lite snabbare än den gamla. Zooma ut här. Ser man hur fort det går. Kommer allting direkt. Så en av de schyssta man kan lite tar vi. Kommer den upp. Så är det lite enklare att byta namn och skriva. Här har vi legat och fiskat idag, jag och Anders. Fått skrubba på 9,75 och piggvar, slätvar på 9,40. Jättefina fiskar. Alltså värdet är 9,40, den värdet är 1040. 1040.